Tja, Smarfen här och jag är tillbaka med... Take it! Jag menar ett namn. Presentera oss, Filip. Ja, han här, den här snubben, han med gul mustasch. Jag som hoppar. Hampus. Ja, han känner sig igen. Och här har vi The Fabulous. Du ska svara nu. Nej! The Manly Lars Alfred, han har också sett förut på min kanal. Men nu är alla United. Ja. Take it. Hey, jag skulle bara vilja tillägna speciellt välkomna till de som kollar på min kanal. Det här är de två som är med oss. Yay, jag menar inte nog mycket vem jag är, men Alfred här han. Ja. Nu ska Smarfan här, Filip, förklara vad det är vi ska göra nu. Ja. Vi ska spela Take It här då, så att ni har sett det på min kanal innan, om ni inte har det, se på Alfred eller Hampus. Så, är lite annorlunda, men det är då ett modpaket till Minecraft. Där det är mod som Industrial Craft och Build Craft och sådär. Så det är asgött, så det ska vi köra här nu. Lite. Ja. Och för alla, yes. Så alla vet, jag har inte så mycket erfarenhet av Take It. Men jag tror jag kan grunda den ganska bra, så vi får se hur det går. Ja. Alfred och jag är lite mer experience. Vi ser på våra fina labbrockar. Ja. Ni har inga labbrockar på min, men... Nej, jag har inte. Nej, jag har mina labbglasögon. Ja, men ska vi börja dem? Gör det. Yes. Så att det jag i alla fall skulle börja med, det är att försöka hitta rubber tree, så det har vi där. Precis. Det är ju de med den där snoppen på sidan, va? Bästa förklaring jag vet. Kör vi. Ungefär så. Så att det jag skulle göra nu, det är att jag skulle gå och sätta dit en waypoint, så vi tar tillbaka det sen. Det är ganska många där, så att yes. Kör. Det behöver inte just nu, men det är bra om vi har det. Då måste man göra en sån här tree tap för att harvesta. Ja, men det behöver inte jag just nu. Vi kan sätta en waypoint så minar vi istället. Smart. rubber trees. Sätter den på grön, för grön är alltid fint. Jag hade satt waypoints, så ni kanske kan bara förklara det. Du får komma sen, är ganska enkelt. Ah, okej. Okay. Gött. Yes. Ja, okej. Okay, så att det jag skulle göra nu, vad tycker du, Alfred? Ska vi mina eller ska vi hitta trä kanske bäst? Ja. Ja, jag brukar inte ha så svårt att hitta, men ja, det var bäst. Jag tror jag hittar lite. Ja, jag tror också. Jag dör bara lite får så vi får till sängar. Jag börjar ta lite trä nu. Mm, gör det. Vi delar lite på i början, men vi kanske inte behöver göra det sen. Men jag skulle kunna bygga ett gemensamt hus, typ. Mm-hmm. Nothing gay about that, just saying. Kan om det går, det blir lite... Nej. Ja, det brukar inte bli så bra. Nej, det brukar inte bli. Men ja. Alla är emot mitt förslag. Ja, men jag har lite kol här nere sen, så och lite marble som du säkert inte sett förut. Har du redan hittat kol? Ja, det är ett hål här. Ja, ah, gött. Så, nu har jag sängat till all för mig, inte till dig. Haha. Nej. Men inte, jag har bara ett fort till, så att jag menar. Okej. Yes. Okay. Med lite iron, lite koppar och lite kol här, så det är bara bra. Ja, jag fixar sten. Jag skulle nog kunna ta och stänga min musik, för den är lite störande. Så. Yes. Shit, jag måste äta snart. Jag hoppar runt som en galning. Ja, vi andra här, vi har ju avancerade matsmältningssystem som kan förvara näringen i flera månader, och det är därför vi inte är hungriga just nu. Vad är alla? Jag är själv... Det är en zombie här. Koppar. Här är ju alla, vänta. Skulle någon kunna göra ett svärd till mig, så går jag döda lite grisar, eller grisen där borta. Ja, jag kommer upp. Jag har bara trä nu, men jag är lite fattig som ni kanske märker. Det är okej. Ja. Okay. Men skulle du kunna göra ett svärd till mig då, bara, så går jag och släger lite. Ja, utan mig kan du få ett svärd om du vill. Ja, det kanske han kan fixa med. Det är lugnt, Alfred. Ja, det är bra. Om jag får lite, kan jag få lite trä också, så kan jag göra sängar till oss. Ja, det är allt jag har. Ja, men ni kan få, ah, ja. Jag gjorde en tree tap nu, jag börjar samla lite sån här. Åh, oh, nej. Oh shit. Oh. I don't like the sound of that. Creepers. No one's like one out. Nej, jag kan gå och döda lite. Okej. Okay. Riktiga men ta dem här, men... Yes, du missade ganska mycket här, men... Gjorde jag? Kanske märkt. What? Ja, det... Vad hände? Jag trodde jag tog upp allt. Nej, jag menar på trädet också. Du kan trycka flera gånger. Ja. Jo, men... Jaha, okej. Okay. Ja. Gött. Så ta det tills själva märket försvinner. Ja, men jag tyckte yes. Det försvann. Nej, inte för mig. Nej.
Men ni skaffar lite mer trädet med sten så jag skaffar föda. Jag hittar järn just nu. Yes. Det är bra. Det är alltid gött. Det är bara några lite grisar där borta. Är det någon som har en träpickaxe som de inte vill använda? Ska jag återvinna den? Ja, du kan ta den här. Jag tänkte om du har skaffat massa sten som du inte, så att du inte vill ha den längre, tänkte jag. Ja, jag har skulle kunna förbereda en förnusfesten så har vi det när jag kommer tillbaka. Gött, ja. Yes, fixar. Gott. Det var så mycket grisar så att nu har jag utrotat hela grispopulationen på det här stället. Nu höll jag på att hacka sönder järnåren med en träyxa. Jag hejdade mig precis sista sekunden alltså. Ja, det är bra. Kan man inte ducka som man... Hur man sätter saker ovanpå andra saker? Man håller in skift, så sen... Ja. Men det går inte på alla items, det bara går på vissa. Nej, det finns inget mer föda, det finns bara en jävla får som man inte bryr sig om. Vem säger föda? Man säger mat. Alltså föda. Kött. Ja. Ja, det är bra, det är bra. Föda är mer... Liksom, det betyder lite mer än bara mat. Liksom, föda kan också vara... Livsuppehållande näring. Livsmedel. Livsmedel. Bra. Livsprodukter. Det är bra. Yeah. Jag fick inte alls mycket. Det var typ tre grisar bara, så jag fick bara fem. Oj. Yes. Hur kan du dö? Ja, vad har jag gjort? Men det han kan ju bara TP sig till den där waypointen. Nej, man kan inte göra det. Man kan se dem på kartan. Yes. Hade ni något kol när ni dog, minster Alfred? Ja, jag är ny nu igen, men ja. Nej. Ja, du är ny. Nej. Okej, vi behöver lite kol bara så vi kan smälta maten och den här föddan. Ja. Jaha, är någon mer som har järn eller? Nej, men det är bättre om vi skaffar sten och wood nu början, tror jag. Ja, så att det kan lugna oss lite på den. Men jag behöver lite trä, så jag hugger väl ner lite andra. Jag hittade kol här. Jag tar den som kommer upp igen. Mm, man kan ju göra eget koma. Mm. Ja, men det är ju för manligt. Too manly. Alldeles för manligt för oss. Too manly för manly mat, too manly Lars. True story. Men jag har ju stängat till oss nu. Och det är ett äpple. Mm. Okej. Okay. Oh, hittar du iron här? Gör du en säng till mig med, eller? Ja, gött. Jag är ju en snäll person. Ja. Jag sätter dem här. Jag hade ju planerat att du skulle bli en sån här arbetsslav. Yes, ja, men det här var lite fint. Nu är det här, man måste tajma så man somnar precis innan monstren spanar, fast precis efter att man kan sova med. Så att det kommer några monster. Nej, inte riktigt. Men skulle du kunna ge mig lite här så kan jag nyxa? Jag har trä här, om du vill. Ja, det kanske var mig du frågade med, men jag vet inte. Ja. Fick du trä nu eller? Ja. Okej, okay, gött. Jag vet inte. Hur är det nu med platsen när vi ska bo? Vi kan börja nu börja bo tillsammans, men sen kan vi ju flytta isär. Precis. Vad tycker du om? Jag håller med. Eller, och du Alfred? Jo, det blir bra. Ska vi stanna här då? Det behöver inte, jag kan göra det nu bara så vi får våra grejer, men sen kan vi flytta om nu. Shit, vad fort retappen tar slut. Ja, den gör det. Just det, ni skulle ha kolat. Fortsätter jag ta med. Ja, jag försöker bygga en retapp av pinna. Man tycker att det borde vara pinna istället, för den är mer pinlik. I guess. Men jag tror det är viktigt att vi får trä nu en... Rubber just nu, för vi har inte kommit till det stadiet där vi behöver rubber. Ja. Vi borde försöka sova nu precis innan monsterna spanar, för nu är det kväll. Så... Okej, okay. Ja, du kan komma upp till Alfred. Yes. Och jag älskar att man når ett spot längre i multiplayer single player. Lite skönt. Okej, men min är den här. Och vad fan säger det du? Yes! Ja, du får sova längst. Nu kör vi. Ja, det blir nog bra. Du ligger mellan oss manliga män här, Hampus. Hur känns det? Nej, det känns bra. Det känns riktigt bekvämt alltså. Ja, jag tar den där köttbiten bara. Ja, precis då. Men delar vi på köttet här nu? Nej. Ja, visst. Liksom jag hittar lite mer bara någonstans. Jag utforskar lite här. Det känns konstigt. Jag har ju ändrat mina färger så att mitt träsk är helt grönt för mig. Så jag vet inte vilket biome jag är. Okej. Här har vi lite mer kött. Föda, livsmedel.
använda alla tre så att man känner att man täcker allting liksom. Ja, det är bra, då når det flest. Ja. Eller mest. Precis. Alla känner sig accepterade. Okej. Okay. Men så släpper han ingenting. Själviska jäkel. Nu då? Skulle vi kunna gå på grottjakt tillsammans? I guess, men jag tycker fortfarande att det är viktigt att ha trädsten. Jag hittar en massa kol. Allt det är nice. Har ni hur mycket trä har ni? Jag har 14 wood trunks och sen har jag 22 wooden planks. Så det är inte så jättemycket. Vi behöver mer. Vi behöver mycket mer. Ja, mycket mer. Precis. Ja. Det är bara att när jag ser den där orangea plutten som sitter på träna, då kan jag bara inte hålla emot, tyvärr. Ja, du kommer behöva mycket av det, så det är ju ändå bra att vi har det. Varför har jag sett min render design på typ nu jävla extreme på det? Du kör på det extreme? Nej, ja, jag körde på typ lite mindre än normal, men sen så såg jag ingenting så jag ökade till extreme. Ja. Du har ju en killer-dator så. Inte när jag kör med Fraps, nu ligger min FPS på 30s, eller var det? Nej. Jag tycker som en gris, men det var inte. Och min FPS, åh gud. Det kan ju vara att Alfred. Alfred? Han ser ut som en gris, om man säger så. Ja. Jag är ganska långt bort, men jag är typ 300 meter bort från där nere. Och pumpor. Mm. Inget illa med inte Alfred, men du ser faktiskt ut som en gris. Det är för sant. Det är okej, det är för ofta. Du hör ofta. Ja. Ja, ja. Alltså jag hittar fast ingenting. Nu har ni säkert igen utforskat hela de här grottorna, så jag vet inte om det är lönt att jag går ner. Men... en vulkan här. Det ligger ju ingen mer. Fan, missar det. Men här känns det som ett bra ställe vi kan gå till. För här finns ett... det ser ut som ett Extreme Hills Mountain Biome eller något heter. Okej. Okay. Så det låter bra, tycker jag. Damn, nu blir min FPS inte bra. Nej, men det kommer gå upp igen, tror jag. Men det är min fall. Men vi var väl ny bonus som stiger bara en? Jag skulle nog kunna tänka mig bo typ i träsk. För det är ganska gutt och ola grejer här. För det är så platt och sådär. Mm. Kan vi inte hitta ett ställe då där vi har så att det liksom skärmar av sig olika... Jo, men typ här emellan. Här typ. Ja, jag ser inte riktigt nu. Jag kan visa det sen. Hampus. Här är det ett bra ställe då, för här har vi ett träsk som möts med snowbiome som möts med ett extreme hills. Vad är det någonstans? Ja, 300 meter bort, du ser inte. Okej. Men jag kan visa sen. Du har ju extreme på, komma på. Nej, inte längre. Har du det? Nej, säkert inte. Det blev min FPS väldigt jobbig. Men jag känner att det bästa vore om vi hade ungefär 40 logs var ungefär till början med på. Ja. Logs, alltså trunks, alltså. Whatever det heter. Riktiga färska trä, alltså. Ja. Som man tar från träden. Ja, ja. Okay. Trästammar. Ja, svenska. Precis. Svenska ägare. Nu ska sätta på svenska för det. Går det på den här uppdateringen? Nej, det borde jag visst det. Gör det. Jag tänker köpa danska. Gör det. Alltså, kör på italienska, då. Och se vad heter pickaxe. Stenhacke. Pecona de Pietra. Jag tänkte köpa något roligare språk. Språg. Oh, pirate speak. Ja, det är beast. Ja, Fraps har fortfarande bestämt sig för att min FPS. Ja, du kan sänka render design lite i så fall. Det brukar liksom, det kan vara så att den lägger sig på en gräns där den antingen ligger på 60 eller den ligger på 30. Liksom, den hittar ingenting där mellan. Ja, den är på 10 just nu. Great. Jag är mig själv. För min hoppar i alla fall mellan 30 och 90. Jag kom på att jag inte hade något kol. Oj, nu råkar jag hugga ner fel träd med året. Men vi borde väl ändå hugga ner det, tror jag, precis. Alltså så att vi kan få de saplingsarna som de har. Ja, det är det jag håller på med nu, precis. Ja. Så vad vi gör. Det lät som någon slå sönder något. Det var ett får som har ätit. Det var också slut sina tänder av. Tänder? Ja, slutändan. Alltså det gick så fort så du märkte det inte, tror jag. Men om du känner efter det lite i munnen din. Nej, det hade varit tråkigt att sagt idag. Alltså jag förlåt. Jag har sagt mycket tråkiga grejer idag. Hur går det med FPS nu, Ralf? Nej, fortfarande ingen success. Klarar det i 3 minuter till så kan vi avsluta den här delen. Ja. Men vad... exakt vad ligger den på?
10. Oh shit. Men testa ändå lite settings. Du kan ju göra så att du startar om inspelningen bara typ badduden liksom. Så låg FPS var inte ens min Alan Wake-serie. Och den var ju låg FPS. Den var låg. Den var verkligen låg. Oh, den stannar också upp. Den bara hoppar ner till 10. Okay, för nu hoppar min exempel ner från 60 till 30 just nu. Men det roliga är att eftersom YouTube går på 30 så märker ingen på YouTube när min FPS hoppar ner. Nej, men att, man märker 10. Ja, det gör man. Ganska kaxigt sagt, Filip. Ja, men det är ju så. Det är min FPS är så hög så man märker inte ens på YouTube när den går ner. Men det är sant faktiskt, men ändå. Ja, men liksom den börjar på 90 och så det är fortfarande 30 för dem. Och sen så liksom kanske hoppar den till 60, det är fortfarande ingen skillnad. Så hoppar den till 30, jag tycker det laggar as mycket och man ser fortfarande ingen skillnad. Ja. Ja, lätt kul va, men det var kul. Mm. Ja, nu har jag typ 64 plus 14 logs. Jag har nog 64 plus 14 plus 24. Ja, okej. Okay. Samma som jag, fast plus 24. Nej, det blir det. Bara som jag får lite mer saplings. Men jag kan nog bege mig tillbaka. Hur går det nu med allt, Alf? Ja, jag har rätt så mycket ors. Du har mycket vad, sa du? Ors. Värre än det är 20 års. Jaha, alltså, som är mina FPSen alltså. Jag rensar dina ögon. FPS? Nej, vi har typ 20 koppar och 13 iron bars. Och en uranium. Jag vill också gå ner mine och... Ja, jag känner med det. Jag har inte ens ett kol. Ja, men det här får duga med trä för mig. Så att om ni kommer upp igen så kan jag dela upp det jag har med er. Ja, jag har ganska mycket trä med så jag tror inte jag behöver. Har du också bara huggt träd? Ja, typ. Men lägger kistan här bara. Nej, men kom upp så kan vi dela. För nu ska vi gå ner och mina tillsammans. Men vad är du ens, Filip? Alltså, du verkar vara helt borta. Nej, jag är inte helt långt på det. 130 meter. 130 meter? Och där är en fin blomma den ska ha. Ja, tycker du ska ta. Okej, men... Jag såg blomman först. Gjorde du? Jag vet inte ens vilken du menar, men jag låtsas att jag vet. jag ska ta den först, alltså. I can see you in the distance. Ja, men jag 10 FPS ska ta blomman. Nej. Tänk om du vinner, då dör jag. Va? Ja. Jag tror jag vet vad han är. Det är en massa gula blommor här. Jag ser den. Jag ser massa rosa blommor här. Och du går förbi den. Yes, den vinner. Ah. Var det en rosa blomma eller? Ja, lila. Jaha, fast rosa. Samma texture pack. Vad är skillnaden på Canadian English och English UK? Jag skulle nog säga att det har med att göra alltså typ uttalet. Ja, men det här är text, Hampus. Ja, men folk läser ju olika beroende på vilken text det är. Ja, jämför norrländska och... Ja, precis. Annars. Ja, men om man säger glesbygden, då säger man inte e-et på slutet, då blir det bara glesbygden. Då skriver man bara ett streck istället för ett e. Okej, okay, whatever. Men nu ska vi dela upp här då. Okej, så att jag gör så att ta ingenting med trädet jag lägger in just nu. Jag lägger in mitt där med så kan man välja att raka. Ja, men då tar vi... Lägg in hela planks med då så. Alla bara lägger in allt trä bara så ser vi. Ja, fasken. Vad gör du? Tår du alls till det? Ta en stack var av de tre som ligger där. Men du har ju massa trä själv nu. Nej, men ta en av dem där. Jag har fortfarande mer att dela upp. Okej, så att, och sen så, ta inte en, men ta en av dem där. Okej. Okay. Och sen tar ni en av dem där. Nej, du tog mig. Och sen så tar vi en av dem där. Yes. Ja, och sen så tar vi... Har du massa sådana med? Ja, jag kan ta den som minst. Okej, så tar ni bara en av dem där. Är det någon skillnad på färg? Alltså typ plankfärgen på rubber och vanlig? Ja, det är det. Alltså, är det? Fast får man... Jag vet inte. Får man ens? Ja, just man får ju sådana. Jag lägger ut mitt sånt här så kan man välja att raka ur det. Men vet jag. Ja, men du gör det! Så, nu tar man den. Hej, vad gör ni? Det är jättebra sen. Okej, så att jag tar bara lite iron så jag kan göra en picka som tar upp så lite sten. Och sen planks, sen kan vi dela upp med. Jag bara, ta inte planks nu, jag håller på att dela upp här. Jämnt och fint ska det vara. Så där. Jag tror vi borde avbryta den här delen här snart så att vi... Ja, det tror jag med. Så det kan vi göra med att sova. Ja, vi sover tycker jag med. Vi kan ta en hög... Oj, shit, det är bra.
Vi kan ju avsluta i nästa del så kommer vi nog att mina dem en större del. Så ja, att det är någonting vi kan se fram emot. Och vill du göra avslutet, Alfred? Nästa gång vi ses, ha bättre FPS. Hej då! Hej då! Hej då!